Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi köra en utrensning. Jag har rensat ut en stor del av mitt sminkskåp. Alltså, jag orkar inte göra hela kollektionen. Och när vi flyttade så rensade jag ut väldigt mycket ögonskuggspaletter och så. Jag känner att jag var väldigt hård då, så att jag gick inte igenom det idag. Jag kommer göra någon typ av rensning här framåt hösten. Men det här är alltså alla basprodukter, foundations, puder, setting sprays, bronzers, allt sånt där. Och lite till liksom. Och den kommer vara i två delar, för det blir alldeles för långt. Ni gillar en djupgående, extra allt. Så jag lovar att lägga upp dem, båda delarna, i samma veva. Så, hoppas att ni tycker om det. Och så syns vi igen om en sekund. Okej, låt oss börja med primers då. Alltså jag vet inte fan hörni. Det är så mycket här som jag inte använder. Men samtidigt så är det här ständiga, du vet, att jag vill ha saker att referera till och så. Men jag kör väl på, jag kommer lägga alla som jag kommer spara i min lilla back här. Det andra lägger jag åt sidan bara. Här är en som jag verkligen tycker om, det är Prickly Perfume Beauty Act. Jag tycker den är skitbra, väldigt väldigt lik min absoluta favorit som är Milk's Hydra Grip. Så Hydra Gripen kommer såklart att få vara kvar. Och det här är också då min favorit typ av primer. Här har vi två till som jag tycker är väldigt, väldigt lika. Det är NYX Plump Right Back och Beauty Act Hydra Gel Grip. De här är väldigt, väldigt lika Milk Makeups. Speciellt den här är otroligt lik Milk Makeups Hydra Grip. Men jag tycker också att Prickly Pear, alltså jag gillar nästan den här bättre. Jag vet att det är några som tycker att de här, eller att den här Prickly Pear pillar lite på huden. Men jag har inte upplevt det överhuvudtaget faktiskt. Men jag sparar dem. Nu ska vi se här. Det här är Pure Canvas Primer Illuminating från Laura Mercier. Jag lägger den lite åt sidan, jag gillar den men jag vet inte om jag älskar den. Jag har två stycken primer, en serie från Smashbox, det här är den gamla, det här är den nya. Jag tror att jag lägger den gamla i min typ så här resegrej. Så kan jag ta med den, för vi ska åka till Rhodos sådär senare i sommar. Så jag kan ju ta med den då till exempel och slänga in när jag ska åka hem och så. Men det här är den nya primerizer, förpackningen och formuleringen. Så jag sparar den här i min slit och släng grej. Men den här är skitbra. Vad har vi mer här nu då? Här har vi en, just det, det här är en dupe på Laura Mercier. Det är Primark's Illuminating Primer, jättetrevlig. Men eftersom inte vi har Primark här, så har jag liksom köpt alla Primark produkter som till exempel den här. Jag tror att jag har någon mer här någonstans. Så för att göra video till er, och sen kommer jag tyvärr inte använda dem så himla mycket. Vilket jag tycker är synd, för de här är jättebra. Jag gillar den här Vitamin Enriched Face Base, som är då en dupe på Bobbi Browns face base jättemycket. Men jag kommer ju inte använda dem så mycket tyvärr, för att jag inte har Primark här. Så jag sparar de här två, Laura Mercier och Bobbi Brown. Men jag tar bort Primark faktiskt, tyvärr. Den här trodde jag liksom att jag skulle använda någon gång, men jag gör aldrig det. Det här är Touche Clout från YSL, den tar vi också bort. Jag har lite olika här ifrån Makeup Mecca, jag borde ha några fler här, vi ska se. Men det kommer kanske. Men skitsamma, de här två gillar jag jättemycket från Makeup Mecca. Jag tycker de är jättebra. Frojon är lite mer typ så här illuminating och utslätande. Och Prime & Care är mer återfuktande, lite lik, du vet, den här typen av produkt som jag gillar. Typ en priming moisturizer, typ. Så jag kommer behålla båda dem, det här går ju jättebra hörni. De här är ju otroligt lika, jag vet att Budgies Prep Talk just nu inte finns att köpa. Oroa er inte, den är inte discontinued, utan de håller bara på att byta förpackningen. Jag tror att de gör det på typ allt från Budgie. Budgie är ju Kicks egna, finns också på Lens, för de ägs ju av samma koncern. Kicks egna märke. Och det är typ ett K-beauty, typ alla produkterna är gjorda i Korea och så. Svin, bra med hög kvalitet. Men jag tror, precis som jag har sagt tidigare när jag har recenserat Budgie, att förpackningarna är lite avtändande, så jag tror att de gör en omformulering. Men, eller en ompaketering, inte omformulering, tror jag. Men jag är inte helt säker, men jag kommer spara den här också tills den nya har kommit, för den här är ju magnifik. Jag använder också den här väldigt mycket, som ni vet, Embrulisse Late Cream Concentrate. Den var med i min senaste Empties också, så det här är en ganska ny förpackning. Helt fenomenal, alltså den här är så himla bra. Riktig true ride or die. Det här går ju inte jättebra hörni, måste jag ju ändå medge. Här har jag en liten hydrating canvas Laura Mercier. Den här lägger jag nog också i kanske min resegrej när jag reser. Den är trevlig men jag använder aldrig minisarna typ.
älskar Illuminati från Smashbox också. Här har vi en till Illuminati som jag tycker jättemycket om, All I Am. Det kommer eller har kommit en video där jag sammanfattar All I Am-sminket på min YouTube-kanal. Watch out for that, säger jag bara, för den kommer bli wild. Den här är jättebra. Den här strobe creamen från MAC är bra gammal, alltså jag tror jag ska slänga den här. Den är skitbra, en av mina absoluta favoritprodukter genom tiderna. Silverlight är inte min favoritfärg, jag gillar originalet mest. Men den här börjar bli bra gammal nu, men det här är en sån här dunder återfuktande, lystergivande produkt ni vet, som bara everything I love, och jag älskar den här från MAC. Men just den här förpackningen är gammal IF, så den får sticka. Hydrating Face Primer från Isadora får vara kvar. Spotlight ifrån Physicians Formula, mycket bra, får också vara kvar. Men gud, det här går så dåligt, hörni. Oh, obviously så kommer ju Hollywood Flawless Filter vara kvar från Charlotte Tilbury. Den här tror jag att jag rensar ut. Det här är Airbrush Primer ifrån Hourglass. Den här kan någon av mina vänner få. Den här är inte min typ av primer. Det här är typ en mer utjämnande och porfyllande primer från Hourglass. Inte egentligen dålig, men den gör ingenting på min hud. Så den här ger jag nog också bort till någon i min närhet, så den ställer jag här borta vid sånt som jag ska spara högen. Den här var värdelös från By Terry, alltså jag fattar inte hur By Terry har så jävla pigment eller parfymsatta produkter. Jag gillar jättemycket från By Terry, men alltså inte den här. Oj, den slänger vi. Jag har lite Kaja, och nu ska vi se här. Har jag rensat ut de andra då? Då gjorde jag det förra gången. Det här är de två senaste primerna som Kaja har släppt. Och den här älskar jag, den illuminating varianten, Red Carpet Prime. Och jag tycker att All Night Long faktiskt är, nej, den är inte så bra. Men den är mycket bättre än de två första primersarna som de släppte. Så jag behåller båda, för att de är relativt nya fortfarande. Och jag har inte gjort ett uppsamlingshit sedan de här släpptes. Så de får vara kvar. Jag tror tyvärr att jag slänger ut Clarence SOS Primer. Den är supertrevlig, men jag använder aldrig den. Den kan jag också ge bort till en vän. Clé Multicream, jättebra, men jag använder den inte så mycket, om jag ska vara ärlig. Så jag kanske, nej, jag ska behålla den, för att jag tycker den är väldigt bra. Jag borde använda den mer, för jag gillar den här typen av kräm. Det här är ju väldigt likt typ Embrulisse eller Preptalk och så. I like that. Jag har båda All Nighter Primer, både Illuminating och vanliga ifrån Urban Decay. Jättebra, men jag tror bara att jag behåller Illuminating, för att jag hinner inte använda båda. Och det är ju ändå det här med glow liksom. Vi har lite kvar, här har vi Lillen ifrån Smashbox. Jag tror aldrig att den här är använd ens. Men jag ger bort den här till en kompis. Det här är i alla fall deras original primer, men jag föredrar deras andra. Sticket ifrån Nimia, det är typ som ett eye cooling gel. Aj, jag skiter i det. Nimia är ju då Nikki Tutorials märke, jag skiter i det. Däremot så älskar jag serumet och krämen. Krämen står, alltså jag har en hög produkt precis vid mitt sminkbord som jag använder mycket. Och där står krämen, så krämen får vara kvar. Jag hade inte köpt den här igen, om jag hade liksom så, men för recensionsskull så är jag glad att jag köpte den. Den är trevlig, den är fin. Jag gillar krämen mer, som är en lystgivande kräm, än serumet. Men det är ett trevligt serum. Jag hade hoppats att de skulle släppa fler nya saker framöver, men det har inte kommit något nytt. Besviken på det, men den får bara vara kvar. Både, nej, vet ni vad, jag skiter i återfuktande serumet från Essence. Den är ändå alltid slut i lager. Jag behåller Barry M istället. Det är ett beautyelixir, typ lite flötigare primade produkt. Wonderglow får såklart vara kvar från Charlotte Tilbury. Peter Thomas Roth Prism Cream, också en sån här dunder illuminating, superhärlig. Jag köpte en ny någon gång, inte för så länge sedan. Och den här är jättefin, så den här får också vara kvar. Älskar Glowing Basen ifrån Sensai. Jag tror faktiskt att den här får åka. Jag gillar verkligen den här från Neborion, men jag använder aldrig den. Det är typ som en mer utjämnande kräm utan pigment, och den är jättefin. Men antingen sminkar jag mig eller så sminkar inte jag mig. Jag använder inte så ofta de här mellanprodukterna. Pures, återfukten är skitbra. Min favorit oljeprimer är ifrån Beauty Act. Jag tror jag skippar den här Color Correcting Primer ifrån Barry M. Alltså jag använder inte det så himla ofta. Den här var jättetrevlig, men jag använder inte det så himla ofta. Använder inte Technics Vitamin C
primer, så den får också gå. Den här börjar bli gammal ifrån Wet n Wild. Den här är jättebra. Skulle 100% kunna tänka mig att köpa igen. Så kanske inte är så gammal. Men det är en sån här silikon primer som täpper igen, tänkte jag säga. Vad heter det? Täpper igen, men fyller igen ansiktet. Men den är inte silikonbaserad och den är jättetrevlig. Vet du vad? Jag glömde bort hur mycket jag tycker om den. Den får faktiskt vara kvar. Den kändes inget konstigt och den luktar inget konstigt. Så jag behåller den också. De fyra får stanna. Illuminating Primer från Rare Beauty får också vara kvar. Ingenting superspeciellt men fin. Opal Essence från Beauty Blender också jättefin. Men jag har inte använt den här tillräckligt mycket för att jag ska kunna säga om jag älskar den eller inte. Men den har liksom som en... Den har också den här, du vet, lite fetare lysten i sig som jag tycker om. Så den får vara kvar. Och sist, den återfuktaren från Rare Beauty som jag tycker mycket om. Så, ganska mycket den här. Men... Alltså det är också ganska många här utrensade, får jag väl ändå ge mig själv. Alltså det är inte så länge sedan jag gjorde en utrensning, så jag förväntar mig inte den vansinnigaste utrensningen i världen idag. Men ganska bra jobbat tycker jag. Okej, okay, dags att rensa ut concealers. Här vill jag säga att bara här om veckan, innan jag kom på mig själv att holy fuck Margareta Gräs, du måste ju spela in det här, så rensade jag lite concealers som mina systrar och de tog typ 5, 6, 7 var. Sådana som jag bara använt några gånger. Så är det med det, bli inte ledsna, men annars har jag inte plockat bort någonting direkt. Så ni får vad ni får. Först och främst vill jag säga det att jag kommer plocka ut lite sådana som jag vet att jag älskar. Vi pratar... Tarte Shape Tape, eller Tarte, deras Creamy Tarte Shape Tape. Den behåller vi. Jag älskar Lancome's Ultra Taint Idol Ultra All Over, vad det nu heter. Fantastisk. Jag... Nu snackar vi liksom I Love You. Jag tycker jättemycket om Hydra Shapen ifrån Makeup Mecca. Den är bra, väldigt, väldigt tunn. Min nuvarande favorit är ju den här, jag har pratat om i flera månader. Jag har den i två färger, en där jag är brun utan solad och en där jag inte är det. Det här är Bare With Me Serum Concealer från NYX. Fan ta er om ni tar bort den här. Så jävla bra. Vad har jag mer verkligen använt mycket på senaste? Jag gillar de här Daily Silky från Makeup Mecca också jättemycket, så de får också vara kvar direkt. Sen så börjar det bli... Jag kan ta lite sådana här, älskar också, det här är en färgkorrigering ifrån Charlotte Tilbury. Svintrevlig, jag har inte använt så jättemycket för jag har inte så jätteofta mörka ringar. Men jag gillar den och den här NARS Color Correcten jättemycket. Och det är typ de enda Color Correctande produkter som jag använder. Så de får vara kvar. Dior's nya concealer har ni sett på min kanal relativt nyligen. Den har blivit dunder favorit på kort tid, jag älskar den. Älskar också Milks Sunshine Under Eye Tint. Hela den här serien är magnifik ifrån Milka, alltså. Vad har vi sen då? Jag har lite såna här bland annat här. Nu tog jag bort några utav de här, var det som mina syskon hämtade. Jag hade några oöppnade såna här Boing Cakeless Concealer. Och jag har nummer 01 och 02. Jag vet inte hur stor skillnad det är på den här. 02 har jag ju då använt. Men det är inte så stor skillnad på de här, så vet ni vad. Eftersom den här inte är använd nummer 01 så ger jag bort den. Eller lägger den i en tävling eller något, för den är helt omvänd. Men den är bra. Och de fick ju en stora syra nyss. Boing... vad heter det? Vad heter den här då? Under Eye Concealer heter den bara. Där har jag en färg. Jag har flera färger. Kan ha varit så att de snodde några av mig. Jag sa åt dem att de var tvungna att lämna en åt mig. Men det här är i alla fall Nectarine och Litchi. Och Litchi är lite mer, den är lite mer rosa, lite mer color correcting. Väldigt lätt och härlig nu på summer, så jag sparar dem. Nu ska vi se här då. Den här gillar jag inte alls ifrån Milk. Det är Under Eye Primer Over Eye. I don't give a flying fuck, den sög. Så den slänger vi bort. Jag använder, Makeup Stores Cover All ska vi såklart ha kvar. Jag använder så jävla sällan såna här tjockare... fulltäckande varianter, så jag tog nog bort dem allihopa. Inte för att de inte är bra, men alltså jag använder dem inte. Det är liksom inte min grej längre. Jag har en vit concealer ifrån Stay Naked som jag tänkte att jag ska använda om jag behöver en ljus någon gång, men vet ni vad, jag gör aldrig det. Så jag tar bort den också. Vad har jag mer här nu då? Jag har ganska många såna här nu.
Det här är alltså Anastasia Beverly Hills Magic Touch Concealer, lalala. Superfulltäckande, supertunga och så. Jag behöver inte så här många färger. Den ljusaste är alldeles för ljus. Ni kanske vill se den. Det här är alltså nummer 2. Den är väldigt, väldigt ljus. Den kommer inte jag använda. Sen har jag nummer 9. Och den är bra när jag är brun utan solad, tror jag. Och sen har jag, ska vi se här, nummer 5. Så det är 295. Jag tror att det är, då tar jag bort 9 tror jag, så behåller jag 2 och 5. Tror jag, de behåller jag. Sen har jag också flera stycken såna här Make the Makes concealer som också är bra. Min syster tog en där, hon skrev hem bra när hon tyckte om den. Det här är nummer 1,5 och nummer 6. Och båda de får vara kvar. Sen börjar vi liksom Thin the Herd, känner jag. Iconic London. Jag ska bara smeta ut den så att jag inte smetar av det lika lätt. Iconic London concealer kommer jag aldrig använda. Jag gillar den här lätta från Art Deco jättemycket, men det känns som att jag har sparat såna lätta. Men den är väldigt trevlig, jag behöver dock inte båda två, de har väldigt lik tint, så jag behåller bara en. Tarte Shade är absolut värsta concealern på den här jorden. Jag hatar den här, jag älskar ju då den som jag plockade först. Det är ju då, ni ser skillnaden på dem, det är ultra creamy och original. Jag hatar originalet, men jag har alltid den som referenspunkt, så den får vara kvar. Jag föredrar de andra concealerna jag har sparat ifrån Make Up Mecca. Sen har jag två stycken här från Ilia som jag tycker om. Inga av färgerna var perfekta, men jag behåller dem ändå för att jag vill testa dem lite till. Ja du, jag gillar inte den här Stay Naked så jättemycket. Foundationen är ju en dunderfavorit, men inte concealern. Vad har vi mer här då? Älskar Elfs Hydrating Camo Concealer, de behåller jag också båda två. Den här, till skillnad från Milk, är jättebra. Under Eye återfuktande grej från Smashbox, så den behåller jag. Pat McGrath Labs. Jag tror att den här, jag ska bara blanda den lite, jag tror att den här börjar bli lite dålig. Men jag tror jag behåller den för att jag tror att jag ska göra ett full face Pat McGrath. Är det någonting ni vill se, tror ni? By Terry, så alltså. Jag hatar den här applikatorn. Och jag hatar doften på alla By Terrys produkter, de är så jävla otroliga. Men den här concealern är fan bra alltså. Jag borde använda den här mer. Vilken färg har jag i den här? Ja du, det står inte. Jo här kanske, fair. Jag behåller den. Nya från Maybelline, den tar vi bort. Använder aldrig från Essence. Hatade den här från Kat Von D. Jag hade jättestora förhoppningar på den här för att foundationen är så bra. Men nej, och det heter ju såklart inte Kat Von D längre, det är ju KVD Vegan Beauty. Men jag hatar den här, så nej. Den här från Morphe är jättetrevlig. Den har jag köpt ny färg relativt nyligen. Älskar Eye Brighty från Fenty. Gud, den här har jag typ glömt en sväng. Den här älskar jag, jag tror att jag skulle behöva en annan färg nu. Jag har den här färgen Melon. Den är skitfin, men som ni ser så blir den väldigt, väldigt rosa på mig. Och när jag har brun utan sol så går inte den där överhuvudtaget. Men jag älskar den, den är snart slut, så jag behåller den. Highlighting concealer från Sensai, alltså. Nej, orkar inte. Älskar kamouflagen, Luminous Complexion från Beauty Act. Rebecca Stellas var jättebra. Älskar Fresh Face concealern. Den har jag nerpackat två färger, jag behöver inte den här mörkaste färgen. Älskade den här, den är skitbra. Svinbillig, typ 65 spänn liksom. Men den här färgen är ju alldeles för mörk som ni ser. Radiant Creamy Concealer och Bobbi Brown får också vara kvar. Claudia och den här Kimchi Chic gillade jag inte så jättemycket. Men jag tänkte återigen här att jag skulle göra ett full face Kimchi Chic. Jag pratade om det nyligen i någon video, vilken det nu var. Att jag är lite sugen på det, och då är det tråkigt att behöva köpa ny concealer till den videon liksom. Så den behåller jag också. Absolut. Men alltså här gick det inte heller jättebra eller? Inte jättedåligt heller kanske i och för sig. Men här gick det ju inte jättebra, men inte jättedåligt heller. Det får jag väl ändå ge mig själv. Så ja, det blir väl okej. In i papperskorgen. Åh,
fuck my life hörni. Det här är den svåraste kategorin, för att jag är en så jävla hoarder. Jag tycker det är så jävla svårt. Och foundation behöver jag typ i flera olika färger och lalala. Men jag ska försöka att rensa ut så mycket jag bara kan. Och jag tror inte att jag kommer göra ett så bra jobb, men jag ska försöka. Här har jag direkt några så här backup-kartonger. De lägger jag direkt i borthögen. För att, alltså jag kan inte ha backups på saker. Hatade ifrån Maybelline, det är deras Perfector 4-in-1, det var ju lätt. Jag tänker att jag precis som innan lägger i mina favoriter på sidan om. Herregud, jag vet inte ens var jag ska börja. Jag har älskat och jag använder alla tre färger utan Super BB ifrån Erborian, beroende på när jag är i brun utan solcirkeln. Cirkeln. Så de får vara kvar. Tyckte inte om den här så mycket, Max Factors nyaste foundation, så den får också gå. Använder aldrig Amazonian Clay ifrån Tarte, den är alldeles för tung och matt för mig, så den får också gå. Älskar Skin Illusion, jag har den i två färger, det är Clarence. Super super fin, så de får båda vara kvar. Ni ser att det är en som heter Ivory och en som heter Wheat. Och det är ju en väldigt bra färgmatch för mig oavsett brun utan sol, så de får vara kvar. Samma sak här, lilla Perfect Hydrating Foundation från H&M. En av mina absoluta favoriter också. Och speciellt i prisklassen, typ 129 spänn. Och svinbra, de får vara kvar. Alltså jag brukade älska de här Hydromaniac-grejerna. Men jag gör typ inte det längre. Alltså jag har testat den några gånger nu, för jag brukar älska den på sommaren. Jag har inte gjort det så mycket, men jag tänker att jag behåller light. Jag körde förbi en lastbil, men jag behåller light och jag skippar fair som är 20. Så light 30 behåller jag. För att jag måste nog testa lite till. Älskar ju Charlotte Tilbury's, den har jag också i två färger. Som jag har med de flesta som jag tycker om liksom. Den andra kommer väl här någonstans, den får vara kvar. Åh gud, vad har jag mer? Jag använder aldrig Beauty Blenders Foundation alltså. Jag tror du får dra nu. Det här är 1.3. Den är inte nödvändigtvis dålig, men jag har alldeles för mycket foundations. Pat McGrath, jättefin. Älskar min Stay Naked Foundation. Det här är antagligen den foundation jag kommer på med dagen jag gifte mig. Det är min absoluta favorit hållbara foundation liksom. Den har varit med ganska många år nu. Här hade jag en till Charlotte Tilbury, lägger bort. Den här har varit med så länge nu med all rätt, alltså den är för bra. Vad har jag mera? Åh, jag älskar ju min Original Liquid Mineral Foundation ifrån Bare Minerals. Den är för jävla bra. Nu har jag typ glömt bort den en liten stund igen. Det ska jag inte fortsätta med, för den är magnifik på alla vis. Det bästa ifrån Bare Minerals. Här har vi en till dunderfavorit, det är ju samma jag pratade om under concealers. Sunshine Skin Tint, skitbra ifrån Milk. Här har jag också några som jag tycker jättemycket om, typ 100 spänn. Barry M. Fresh Face. Och det är samma sak, den här är väldigt väldigt lik. Nu ska vi se om jag kan få upp dem här borta. Väldigt väldigt lik Essence Pretty Natural. Men jag föredrar Barry M's över Essence. Och de här är så jävla billiga att det är sjukt. Men jag föredrar ändå Barry M's, så då skippar jag Essence. Jag har KVD Vegan Beauty, deras foundation, svin älskad. Alltså det är Good Apple Skin Perfecting Foundation Balm, och jag har Light 008 och Medium 036. Super super fin, absolut har. Herregud, det är ju inte i närheten utav färdiga hörni. Jag har lite här nu, ska vi se här. I de här samma allihopa, Renew Balm Serum Foundation ifrån Beauty Act, där har vi Luminescen. Det borde komma någon mer här. Jag skippar Balm, den här är fin, men jag föredrar. Fast det är klart, jag tror kanske att jag ska göra en sån här. Du vet, jag har gjort det förut på min kanal, där jag använder alla foundations med wear test på i samma video. Jag har gjort med MAC, Lumene, massa. Och jag kanske ska göra det förresten, så jag behåller nog förresten de här. Men om jag skulle välja över Beauty Acts alla foundation, så älskar jag Luminous Foundation. Och den är otroligt lik min dunderfavorit Luminous Foundation ifrån Anastasia Beverly Hills. Jag har alltid sagt att Anastasia Beverly Hills är min
absoluta favoritfoundation, punkt. Och det har jag sagt i många år, ni kan höra mig säga det i 15 favoritvideor typ. Men vet ni vad? Jag tror att den nya foundationen ifrån NARS är min nya favorit. Givetvis ska jag behålla dem allihopa. Jag behåller Beauty Acten, jag behåller Anastasia givetvis. Och det är ju, det här är inte den ifrån NARS jag menar. Gud, jag har jättemycket NARS också för. Jag har gjort en full video såna med NARS förresten. Det finns en sån video på min kanal med, där jag recenserar alla foundations ifrån NARS. Men det är den här jag menar. Jag har den i 2 stycken färger. Jag vet inte, jag ser inte den andra nu. Men den kommer väl här någonstans. Det är i alla fall NARS, men gud, vart är den någonstans? NARS Light Reflecting Foundation är, jag säger det nu så har vi det sagt, det är min favoritfoundation. Jag har aldrig testat en foundation som är så fin som NARS. Jag kommer behålla alla de här från NARS, de är jättetrevliga allihopa. Och jag kan säga det nu att Anastasia Light Reflecting här, och många andra utav mina favoriter, de är väldigt lika den här typen av foundation. Medium täckande, lyster, sitter fint hela dagen och så. Absolut älskar den här, kommer behållas klart. Åh, lille Norsen. Jag har för övrigt Fiji när jag är brun utan solad och Mont Blanc när jag inte är busad. Jag har alldeles för många färger och varianter på Art Deco's foundation. Och det tänkte jag inte att jag skulle ha kvar. Jag har ännu fler. Varför säger ni då? Jo, för att jag hinner inte använda alla ändå. Och gud, jag gillar båda de här. Men jag tror att jag behåller de här istället. Jag gör så här. Jag skiter i Perfect Tint Foundation. Den är jättefin, speciellt för prislappen. Men jag föredrar ändå Rich Treatment Foundation. Den sitter jättefin på mig. De här färgerna är väldigt lika. Men de gör ändå väldigt olika min hud. Så de får vara kvar. Och de här från Art Deco får gå. Samma sak här, jag har ganska många av de här. Det är Makeup Stores tub. Där är också lite olika. Det är väl, nu ska vi se här, cream, sand och vanilla sand kommer jag ju aldrig vara. Den tar jag bort. Men de här två får vara kvar. Jag köpte för inte så länge sedan den ljusare av de här. Det här är alltså Glowish, Fairlight och Fair. Jättefin, jag använder den här alldeles för lite. Det är en av de bästa sakerna Huda Beauty någonsin har släppt. Borde använda mycket, mycket mer än vad jag gör, men jag har inte gjort det. Och jag tror att det är för att jag älskar, sen Light Reflecting kom in i mitt liv så har jag inte använt någonting annat när jag inte har filmat typ. Det är sant. Den här har ju utgått, Bear With Me från NYX, så den får gå. Den här från Morphe var bara okej, okay. Det är Morphe's Glow Stunner. Den här är gammal som gatan, Pro Longwear Foundation ifrån MAC. Fantastisk fin foundation på alla sätt och vis. Men den är gammal så den får gå. Jag gillade Make Up Forever's HD Skin faktiskt riktigt mycket, så den får vara kvar för den är ju ganska ny. Alla de här ifrån Primark får tyvärr gå av den enkla anledningen att jag har inte plats som ni ser. Och jag kommer inte göra så mycket mer content med det. Det finns ju flera stycken Primark-videor på min kanal. Ja du, jag har 2 stycken utav Rare Beauty's Tinted Moisturizer. Jag tyckte den var jättefin. Båda färgerna får stanna, den är ny nog. Gillade den här satin ifrån Makeup Mecca, men jag föredrar de andra ifrån Makeup Mecca så den får gå. Jag gillar den här bland annat bättre. Ifrån Makeup Mecca, det är Soft Dewy. Jag borde ha en färg till, den kan också vara någon annanstans. Så är det ibland, superfin. Älskar ju mina Clea CC Creams, också några utav det bästa som någonsin har släppts liksom. Svinbra, fan jag har mycket bra foundation så här alltså. Det går ingen nöd på mig hörni. Men jag har den här i lite färger, det här är Warm Light, sen har jag Light. Och sen har jag Medium Deep som jag brukar blanda i när jag har, när jag är busad. Så det har jag det. När jag var i Stockholm sist så filmade jag med Johanna Jonsson. Och då gjorde vi, skulle vi ha spelat in, eller vi spelade in en video till min YouTube-kanal också. Men det materialet blev tyvärr förstört på hennes kamera. Så det blev inget problem. Men den här fick jag ut av henne i den videon. För vi gjorde typ en swap-video, vi får göra om det någon annan gång. Det här är Forever Skin Glow, den var skittrevlig. Här är Backstage, den behåller vi också. Sen har jag de här från Ilja.
Jag fick ingen bra färg, men de är jävligt trevligt, väldigt lätt täckande, väldigt lik Glossier's skin tint typ. De får också vara kvar. Alltså går så där, hörni. Jag skiter i Wet n Wild för fan. Skiter i Essence. Den här från Catrice är skitfin. Svinfin verkligen. Den här var ju värdelös från Isadora BB creamen. Den får också dra åt fanders. Jag har Charlotte Tilbury för att vara kvar. For show. Älskade BB creamen från Dr. Circle. Skittråkigt att den bara finns i en färg. Men den får vara kvar. Lava Art använder jag typ aldrig. Den här var också jättefin. Men jag använder aldrig den. Det finns en video på min kanal. Kaja-sticken har jag flera stycken av. Det här är 10W som är min foundation färg. Den här är snart slut. Jättefin. En av Kajas finaste produkter. Nej, skit. Shiseidos använder jag aldrig. Skit rent. De här är ju jättefina. Alltså jättefina. En av Makeup Meccas bästa produkter. Daily Silk. Jag hoppas att de kommer fler färger med den här. Skitdålig från Claudia. Släng. Den här börjar bli dålig tror jag. Pff, jag vet inte. Vi får se hur hård jag var till slutet. Släng var det på Claudia. Ja. Skitfin ifrån Physicians Formula. Den här är inte bruten än. Jag köpte en ny färg som passar mig bättre. På Ullared sist. Och jag älskar också den här ifrån Physicians Formula. Svinfin. Här är lite samma problematik dock. Väldigt få färger och då tycker jag är lite tråkigt att prata om. Men de här är skitfina så de får stanna. Clinique också jättefin. Even Better Foundation. Rebecca Stella. Så den är fin men jag använder ju aldrig den eller. Jag har redan rensat ut de andra färgerna så tror jag att jag använt dem igen. I don't know. Jo, den får vara kvar. Den här testade jag i Pixie och Hello Kitty. Det är typ inte riktigt en foundation. Det är typ mer en... Ja, det ska vara typ en color corrector typ. Men den här är skitfin på huden. It can stay. Älskar Pure's 4-in-1 Moisturizer. Älskar också Pure's 4-in-1 Love Yourself. Det här är mer en höstparfym. Foundation för mig. Studio Radiance, relativt ny från MAC. Det här är ju deras bästsäljare liksom. Jag älskar den här så mycket. Den är skitbra. Använder den inte heller hälften så mycket som jag borde göra. Den är verkligen så fin. Så den får också vara kvar. Den här måste vara gammal nu alltså. It Cosmetics CC Cream. Den är också jättefin men den är bara gammal. Den slänger vi. Gillade inte den här från Tarte så mycket så den slänger vi. Huda Beauty sticket tycker jag om. Samma sak med sticket ifrån Hourglass och sticket ifrån MAC. They can all stay. Helt OK från Make the Make alltså. Den är nice. Lite mer fulltäckande och matt än vad jag älskar. Men jag har inte behållit så många fulltäckande matta så den får väl stanna. Jag har två stycken utav Flawless Satin Moisture Foundation. Jag har gjort en video på den här. Den är jättefin. Kimchi Chic får stanna kvar precis som av den anledningen förut. Ni vet med concealern. Den får stanna för att jag ska göra ett full face med Kimchi Chic. Den var bra. Det kommer inte bli en favorit för den är för matt för mig. För fulltäckande liksom. Men jag gillade den. The Ordinary Foundations. Alltså bara skakar om de ser lite nasty ut. Utan de är bra. Alltid bra att ha som referenspunkt och så. Billiga, bra färger. Ja, jag gillar dem mycket. Och sen har vi skin tinten ifrån Fenty Beauty. Jättefin. Den är också jättefin i Isadora. Och den är faktiskt fin men jag har inte använt den så mycket. Så de får stanna. Och det var inte så duktigt som jag hade hoppats på. Men alltså det är ändå allt det här. Och det här. Och det här. Och det. Och det. Och det. Och det. Så ändå ganska bra. Tycker jag. Jag får inte titta på den här högen för mycket. För då kommer jag ångra mig. Det finns jättemycket bra i den här högen. Men alltså jag orkar inte. Orkar inte sålla bland all den här skiten längre alltså. Men jag tycker ändå att jag var duktig. Okej, nu är jag på puder och här har jag slutat att handla massor av puder och
inte växt så mycket som jag tänkte att jag skulle göra, men det här är ändå alldeles för många. Så vi ska rensa ut och jag kommer såklart sätta min lilla låda här och se. Det här är en By Terry palett som jag egentligen tycker jättemycket om, men som ni ser så har jag knappt använt den. Så jag tror att den får, nej vet fan, stress. Nu börjar FOMO'n, hörni. Vet ni vad, jag har inte använt den. Jag kommer rensa ut den. Beauty Blenders puder, jag använder aldrig det här, det är alldeles för skimrigt. Det här är också väldigt skimrigt ifrån Make the Make. Men det här är liksom finare på något sätt, jag kan inte beskriva det. Jag hatar dock förpackningen. Den här läcker överallt. Men den är väldigt, väldigt fin, så den får stanna. Art Deco's är också jättefin, fixing powder. Jag har inte använt den så jättemycket. Men den är fin alltså. Älskar ju Charlotte Tilbury's puder. Alltså älskar. Infinity-filtret ifrån LO Cosmetics har bytt förpackning. Jag har den nya vita. Den ligger här någonstans, men den ligger nog framme vid mitt sminkbord, så den ska inte rensas ut ändå. Älskar, jättebra, men den nya vita förpackningen har ju kommit, så jag rensar ut den här. Och jag använder blotting powderet 10 gånger mer än vad jag använder Infinity-filtret numera. Skittrevliga puder dock, så ja, men den rensar vi ut. Jag önskar att Kosas kom till Sverige någon jävla gång. Den här är jättefin, men jag kan inte typ aldrig använda den, för den går inte att köpa någon jävla stans. Den får också vara kvar att runda till, för den är verkligen så himla fin. Glowish alltså. Det här var inte min grej. Det här är Glowish puder foundation. Inte min grej. Bacon Blotty från Revolution var inte heller min grej. Laura Mercier Under Eye Powder däremot är 100% min grej. Den här är jättefin. Den heter alltså Secret Blurring Powder. Och jag köpte min på Kao Parfumeri. Svinfin. Will keep. Huda Beautys puder. Det här är Pound Cake. De har ett till här någonstans. Vi ska se här. Jag behöver väl egentligen inte båda, men jag tycker jättemycket om båda. Det här är deras löspuder. Och det här är då deras nya typ Cherry heter den. Typ lavender. Under eye. Så jättefina. Kommer hårda båda. Ilias puder var också jättefint. Vill testa mer. Tycker jättemycket om Hello Pretty Fresh. Jag har en, de här från Makeup Mecca båda två. Jag har då lystervarianten och den matta varianten. Jag gillar båda. Båda är lite för ljusa så här års, men jag gillar dem så de får vara kvar. Kimchi Chick, precis som jag har pratat om med många andra Kimchi Chick produkter, så vill jag spara för att jag ska göra ett full face utav Kimchi Chick. Men den här är en av de bästa grejerna jag har testat ifrån märket. Jättefin. Jag tycker att förpackningen är lite bulkig. Och det är ofta så här med löspuder tycker jag. Sen sa jag samma problem här. Ser ni vad stora de här är? Hur mycket produkt är den här? Blev jag nyfiken på nu. 24 gram 20. Så Kimchi Chicken är mycket billigare än Sensai. Och med mer produkt. Men de här är så jävla bra. Och nu hör ni min lilla hundtassa runt här. Vi censurerar inte hundtassan. Det här är inte svinbra båda två. De får vara kvar. Jag gillade Kajas nya släpp. Jättemycket faktiskt. Puder tycker jag att de verkligen kan. Jag föredrar inte det här. Jag föredrar det här Wake Me Up powdret under ögonen. Och deras vanliga Translucent som ni vet att jag älskar. Men jag kommer behålla båda, för att jag känner inte att jag har testat de här Kaja-produkterna klart liksom. Så de får vara kvar. Favoriten sen länge är ju Vanilla från någonstans i Beverly Hills. Här har vi ett till Art Deco. Jag tror att jag sparar bara den lösa. Silk Touchen från Makeup Mecca är väldigt, väldigt lik Laura Mercier. Älskar Hourglassen, älskar Under Eye Powder från Pat McGrath. Och nej! Den har gått sönder, då får den åka. Jag orkar inte, då kommer jag aldrig använda den. Åh, den är jättebra! Vad ledsen jag blir. Ser ut som att jag gör något annat här på bordet nu. Så här ledsen blir jag nu. Det här är ett jättefint puder. Jag kan inte säga, alltså wow, nu blir jag jätteledsen. Jag får köpa ett nytt sånt. Translucent ifrån Makeup Store, svinbra. Älskade Dior Backstage. Det här är ett färgat setting powder, men det har jättefin lyster i sig. Keep, älskar Beauty Act. Keep, älskar Pures. Keep. Det här är typ samma diskussioner som vi hade förra gången jag rensade ut puder. Och jag har ju slutat köpa puder sedan dess, så det är inte så konstigt. Primark can go. Teknik can go. Trevligt puder ändå.
Original pressad mineral veil från Bare Minerals. Path McGrath sparar vi, Hourglass sparar vi, Rare Beauty och såklart Wonder Powder från Sinai, eller i färgen Sinai från Makeup Store. Genipuder, alltså det här är så jävla fint. Och jag rensade inte ut många i den här nu. Kolla vad många det blev kvar och hur få jag rensade ut. Och då har jag minst 3 puder på andra ställen i det här hemmet. Jag har blotting powder i väskan från Hello Cosmetics, jag har infinity powder där inne och jag har en till, jag kommer inte ihåg vad den heter nu bara för det. Ja, loose powder i alla fall nedpackad i min sminkväska. Så ja ja, whatever makes me happy, eller vad är det man säger. De här får i alla fall gå. Ni kikade på dagens utrensning. Glöm inte bort del 2 som kommer här framöver. Absolut så värt att titta på. Jag älskar själv att rensa saker. Hoppas att ni har tyckt om den här videon. Om du är ny här, glöm inte bort att prenumerera, så syns vi igen snart.